42. Va? 42. Meningen med livet är 42. Okej, så skämt åsido. Vad är egentligen meningen med livet? Det är frågan som alla har ställt sig genom alla år. Men som vi fortfarande inte har kommit fram till något egentligt svar till. Är det kärlek? Framgång? Att finna lycka? Men som ni säkert vet så finns det olika tankar för vad meningen med livet är. Och olika människor tycker helt enkelt olika saker. En del säger att livet i sig har ingen mening. Utan meningen med livet, det måste ju själva skapa. Det är alltså upp till dig och mig att skapa oss vår egen mening med våra egna liv. För många kan också meningen med livet vara att uppnå ett visst mål. Det kan vara ett livsmål man har satt för sig själv. I mitt liv så vill jag göra det här. Och när jag har lyckats med det, då har jag uppnått meningen med livet. Vilket kan bli problematiskt om man är för fokuserad på en specifik grej och att hela ens liv är den här grejen. För att när du väl har slutfört det här, vad har du då kvar att leva för? Man kan också se det som att meningen med livet är meningen med tillvaron i sig själv. Jag finns här för att det är förutbestämt. Det är en högre makt som har sett till att jag är på den här platsen vid den här tidpunkten. Och det är det som är meningen med livet. Eller en mer praktisk synvinkel är att meningen med livet för alla levande varelser är att överleva och sprida sina gener vidare. Simple. Men även om mänskliga liv i sig inte har någon mening, så vill vi skapa en mening med våra liv. Människan är en tänkande varelse som är otroligt läskigt smart. Och tanken att det inte ska finnas någon mening med det vi gör skrämmer oss. Så därför skapar vi själva mening med våra liv. Och kanske mening med specifika handlingar. Jag gör den här handlingen för att få det här resultatet, vilket kommer gynna mig på det här sättet. Mening är alltså någonting vi behöver. Och jag tror att de flesta har någon mening med livet. Det är därför vi står här. För att vi har någonting vi vill göra. Vi vill uppnå saker liksom som vi på något sätt finner meningsfulla. Antingen för att det är roliga grejer att göra. Eller för att vi liksom kan skapa sociala relationer till andra. Det spelar liksom ingen roll. Det behöver inte finnas en högre mening, men det finns alltid meningar i det vi gör för att vi behöver meningar. Och har vi ingen mening, då skapar vi en mening. Men det kan vara svårt att själva komma fram till vad är meningen med livet, för att det är en sån oprecis fråga som kan ha oändligt många svar. Så för att få svar på frågan så vänder vi oss ofta till olika kändisar. Och ett bra svar som jag hört var vad Astrid Lindgren svarade när hon fick frågan. Vad som inte är meningen med livet, det vet jag. Att samla pengar och prylar och grejer. Att leva kändisliv och fina upp sig på damtidningarnas kändissidor. Att vara så rädd för ensamhet och tystnad att man aldrig hinner i lugn och ro tänka efter. Vad gör jag med min korta stund på jorden? Så det kan ju vara ett sätt att gå tillväga. Vi definierar vad som inte är meningen med livet. Istället för att definiera meningen med livet. Good job. Jonas Gardell är också någon som ofta berör meningen med livet i det han gör. Han har bland annat sagt att det är inte meningen att man ska lämna tillbaka livet oanvänt vid utgången. Vilket insinuerar att livet är till för att vi ska leva det. Och lite samma saker ser vi i en av karaktärerna i Torka aldrig tår utan handskar, som ju Gardell har skrivit. Och det är Paul som dels en gång säger att man får inte leva om sitt liv, det är det som är själva grejen. Och senare vill han i hans dödsannons så ska det stå, jag har levat. Så både det här och Astrid Lindgrens vad gör jag med min korta stund här på jorden visar liksom att livet kanske är till för att vi ska leva. Meningen med livet är att vi ska leva våra liv. Sen när och hur och varför man lever sina liv, det blir liksom för detaljerat för att en specifik person ska svara på. Men jag tror att de har väldigt rätt i det här. Att meningen med livet, det är att leva. Och för mig handlar meningen med livet just om det här. Att leva. Meningen med livet är att leva. Och mer specifikt, meningen med mitt liv är att jag ska leva mitt liv för mig. Det går lite tillbaka till ett annat citat från Jonas Gardell som jag hade nedskrivet men som jag inte tog med förut. Det är att allt jag behöver i mitt liv är kärlek och respekt. Och de som inte kan ge mig det har inget i mitt liv att göra. För mitt liv är mitt och jag ska leva det på det sätt som gör mig allra mest till gagns. Jag ska liksom vara den som är nöjd med mitt liv. När jag är 100 år gammal så ska jag kunna sitta där i min gungstol och tänka att jag har levt ett fantastiskt liv och jag har levt mitt liv för mig. Det var allt för den här videon. Glöm inte att gilla den om ni tyckte den var bra. Tills nästa gång. Ha det bäst. Hej då.